God morgon gänget. Ja. Jag kanske ser ut som att jag har ett all together just nu, men klockan är 12 och jag ska till Styleport. Jag har längtat efter det här i flera månader, ni ser min utväxt, så att det finns ingen anledning att banga den, men jag mår katastrof. Alltså jag mår så dåligt, jag har varit hos läkaren hela morgonen, sen 8 och inte sovit i natt. Så helt slut, men jag har sminkat mig och fixat mig bara för att se lite representabel ut, så jag har även gråtit hela natten. Men nu måste jag bara samla ihop all mitt shit och så kan vi prata mer i bilen. Så nu sitter jag i bilen och är mindre stressad. Alltså det är så kul för att Katrin på Styleport bad mig vara 10 minuter tidig. Alltså klockan är 12:15 nu, jag kommer ju vara där prick min tid. Men då tänker jag så här, hon kanske sa åt mig att vara 10 minuter tidig för att jag inte skulle vara sen, för jag alltid är sen. Vilken trevlig människa. Men alltså jag mår alltså katastrof, jag tror ni ser det. Men jag kunde inte skippa den här tiden. Alltså det fanns ingenting. Alltså Buster bara så här avboka. Alltså rimligt, en rimlig människa avbokar sin frisörtid. Och jag bara, fast inte när det är Styleport. Då avbokar man inte. För att alltså det här är katta fucking strof. Jag har fuldagar utan dess like, det har ni sett i vloggarna också. Men så nu är jag på väg dit, men jag har i alla fall varit, alltså jag började ju i förra veckan. Nej, ja, jo, i typ söndags förra veckan. Få ont i magen, och sen har det bara så eskalerat. Sen då igår, på morgonen när jag vaknade, då kände jag såhär, någonting är inte rätt. Alltså jag har för ont, jag kan liksom inte stå, jag kan inte gå, jag kan inte ligga ner. Alltså det går inte bort när jag vilar, det går inte bort någonstans. Så att jag ringde in till min barnmorska, som var typ så här, men ring förlossningen. Så ringde jag förlossningen och de var så här, men blir det inte värre så åk och ta ett urinprov, för du kan ha urinvägsinfektion. Men jag bara okej. Och sen så var ju hela natten katastrof, så jag har typ inte sovit någonting för jag har haft så ont. Då åkte jag i morse till BVC, eller min BVC, och lämnade ett urinprov. Och då var de så här, du kommer få svar på måndag och vad det är liksom. Och då kommer du få hjälp. Och då börjar ju lilla jag storgråta i repan inför alla människor. Och bara, det går inte, jag har så ont. Jag kan inte sova. Alltså nej, jag tappade det totalt. Så då fick någon barnmorska ta in mig. Och sen så ringde de förlossningen, så vi åkte till förlossningen. Och så har jag varit där i typ 2 timmar och tagit EKG. De har kollat att jag inte är öppen. Alltså de har gjort allt. Och varit så gulliga. Men, och jag har fått antibiotika utskrivet. Som brukar funka på de flesta urinvägsinfektionerna, men de har ju inget svar, så att jag är bara glad att jag fick tabletter nu som eventuellt kan börja funka. För att alltså det här är så sjukt, och jag är så här, jag har ju haft urinvägsinfektion innan, alltså det gör ju inte ont, men det här gör så jävla ont. Och sen det här lilla barnet i magen jävlas ju med mig också då, sträcker ut sig ibland och slår till ett organ liksom, och då bara aj. Så ja, det var den långa utläggningen om hur jag mår. Så välkomna till en ny vlogg. Jag lovar att det kommer bli bättre. Alltså det var en jätterolig helg. Alltså jag hade också så bra planer. Ja, idag är det liksom överraskningsfest för Hanna Schönberg. Och jag och Buster skulle liksom ta en drink med henne och Erik innan. Medan alla lurar i lägenheten för att sen överraska henne. Och gå ut och äta på Laventura. Imorgon fyller, eller min tjejkompis har fyllt år. Men hon har sin 30-årsfest imorgon på lördag. Och sen på söndag hade vi bara tänkt att fixa. Och jag sitter ju kallsvettas just nu för att jag mår så dåligt. Så att jag vet inte om jag kommer behöva cancellera allt. Och då vet jag inte heller, jag vill inte heller ringa Erik och berätta att hans enda täckmantel till den här överraskningen mår piss. För han kommer bli så stressad, för att han är så stressad över den här överraskningen. Så att jag vet inte hur jag ska ta mig igenom den här dagen. Men det återstår att se, första Styleport. Alltså jag kanske kommer må bättre bara att mitt hår blir bra. Så utlever jag. Jag älskar att du ber mig vara tidig, och jag är tidig istället. Katrin bekräftade ju att hon ville bara inte att jag skulle vara sen. Alltså förlåt att det är så hemskt, alltså jag kan inte skratta, det är fruktansvärt. Men jag var i alla fall i tid. Och då fick jag ett litet glas till, jag har tagit med min latest obsession. Kokosvatten, för jag är så törstig och jag är så varm, så om inte det finns här nu så skulle jag stryka med. Nu så ska den här förvandlingen ske. Alltså.
är så bra, det är så bra. Jag vill i alla fall säga det att Styleport, alltså Katrin, vilken jävla kung. Alltså Queen, ja. Alltså det, men jag är så nöjd. Och vi gjorde någon typ av Scandiline som jag tror att jag kommer älska. Och det är när jag uppsatt hår så är det lite liksom ljusare i kanterna. Tar det lite långt i guppen, älskling. Jag kommer göra så här, för att vi, ingen av oss har fortfarande vågat berätta till Erik att jag mår katastrof. Och klockan är liksom typ 17 nu, så jag behöver byta ihop en timme. Och sen när själva överraskningen han sker, han har ju varit så enormt liksom, han har varit så stressad över det här. Ja, ja, nu, alltså, han har ju ringt mig när jag satt hos frisören. Och jag bara, nu, men, ja, smsat och allting. Och då var jag så här, nu, men vi gör så här att jag sätter mig ner på den här baren, dricker en cola. Sen så när vi går upp och alla ska stå i lägenheten och skrika surprise, då backar jag ut. Och så har jag meddelat Tully och Buster att om någon frågar så är det bara att säga att jag mådde piss, så att jag åkte. Känns så mesigt, vad ska man säga? Bara, hon har urinvägsinfektion. Ja, skitsamt, vi har pratat om det. Men så att nu sitter vi i alla fall på väg. Och alltså förutom att jag ser lite trött ut så är ändå mitt hår fantastiskt. Det är ju trevligt. Nu har precis Buster har Davids kort, så att David har fått betala vår nota. Cheers. Tack, cheers. David. Tack, David. Tack, David. Och det är roligt att han kommer att skälla på Tullen. Vad har du gjort där? Ja, exakt. Vad har du varit på barnimässigt gjort? Jag kunde dra till Tullen som var här. Jätteroligt. Hejdå. Nu är överraskningen över, höll jag på att säga. Och jag drar. Jag ska smsa han också och säga. Men nu har jag sånt i magen så nu måste jag hem och vila. Kanske äta någon middag. Jag är så taggad på att komma hem och bara lägga mig med benen i högläge. Alltså fuck, det kan inte göra så här. Alltså det är inte rimligt. Det är inte rimligt. Alltså jag har gåshud för att jag alltså mår dåligt. Men innan jag äter min middag så måste jag göra min kvällsrutin. Och ni har varit så många som har frågat om jag kan dela med den. Och jag får väl säga då att det här kommer innehålla reklam för Foreo. Även om jag inte kommer, alltså jag får inte betalt för dem att göra den här vloggen. Men lite av grejen jag använder är ju från Foreo. Alltså jag började med den här graviditeten när jag inte hade alla de här produkterna. Alltså min hormonella nivå var katastrof. Katastrof. Nej, men jag har fått bort, alltså jag har fått så bra hy nu i slutet, tror jag, för att jag varit så noggrann. Och då ska jag berätta till er det viktigaste med en hudvårdsrutin. Alltså nu är det beauty loisana speaking. Double cleansing. Så att jag börjar med den här, tycker jag är så trevlig, från Foreo. Och det är liksom som en cleansing balm. Och viktigt då att även rengöra halsen. Så när jag gjort det steget så tar jag då nästa steg. Och den här använder jag samma som min Luna 4+. Och det är främst här som jag har haft problem med munnen. Det är extra noggrann där. Och då hörde ni mina vänner, så kommer vi till nästa steg. Alltså jag har, här har vi så mycket, jag kommer inte kunna göra allting. Så att jag ska liksom visa upp lite. Men det här snigelslämmet är det absolut trevligaste. Så det här kan man använda som bas när man sminkar sig. Man får så bra glow. Ögonkrämen är viktig. Den är från Foreo. Så Foreo Iris heter den här. Oj vad mycket du. Den här är väldigt riklig så att den håller väldigt länge om man inte håller på som jag gör. Och sen, alltså panik. Om mina fransar har försvunnit. Jag tror mycket av när jag bytte dem förra veckan. Så att nu jobbar jag hårdare än någonsin på serum. Och sen så kommer jag då köra min UFO.
Min favoritmask är deras manuka, för att jag är besatt av manuka. Alltså då ser liksom masken ser ut så här. Så lägger man den här på. Så. Trycker man till en liten sån här plastgrej här. Nu får se om jag tryckte till den. Lite snett. Så masken sitter på och så startar man bara app. Så are you all done. Och jag vill ha rött ljus. Så. Nu kommer jag att gå in innan jag gör resten av min kvällsrutin. Nu. Jäklar, ska vi göra varma mackor. Cola Zero. Och skräckfilm. Eller vad ska jag kolla på? Ja, vi börjar macka. Alltså det finns ett sätt att se att jag... Alltså verkligen om jag fejkar att jag mår dåligt eller om jag mår dåligt. Och när jag låter barnens frukost ligga kvar. Och ingen plockar upp det för det är sjukt och jag som gör det. Men alltså när man ser allt som är kvar. Och att jag liksom har gjort no effort för att fixa det. Då vet man att jag mår dåligt. Så mycket bättre än The Deep End of the Ocean på Netflix. Vill se den jättelänge så att jag är jättedaggad på att jag ska se den för bussen inte varit så sugen. Det handlar om en mamma som blir desperat när hennes 3-åriga son försvinner men han dyker upp igen 9 år senare. Så att, spännande. Jag har mina mackor. Jag har Cola Zero. Och jag har cookies. Så förlåt men vi får tårar som har släppts. Och nu sitter jag liksom och kollar på hur gulliga mina barn är. Alltså det är så här, för hon, det handlar alltså om en tjej som förlorar sin son när han är 3 år. Det är liksom så gärna som Tintin är nu. Ja, men alltså det är så sjuk film. Man vill inte ens... Varför såg jag den när jag är ensam hemma utan mina barn? För nu hade det varit en annan grej om jag kunde gå upp och lägga mig och sova med dem. Men jag ser inte klara för jag har fortfarande jätteont i magen. Det är så konstigt. Så nu ska jag gå och lägga mig. Jag hoppas på att jag får lite sömn. Så ses vi imorgon igen. God morgon allesammans. Alltså jag mår mycket bättre idag men det är fortfarande tungt liksom. Men vi ska åka till loppis, jag ska inte klaga och vi har fått backning av Demi och Malin. Alltså farmor och faster som tar barnen. Och jag sätter en liten lekstuga till barnen. Den står ju där. Sen ser också vår uppfart ut. Om någon undrar, för vi håller på att göra om. Skräll liksom. Så vi ska bygga någon mur här och mur där och så nu blir det först och främst loppmarknad så att vi kan köpa lite nya grejer till lekstugan. Så nu är vi på väg till loppmarknad. För att, alltså vi fyndade den här lekstugan på Blocket för typ 980 kronor, den är superfin. Det som var så fint är ju som ni såg att den är typ nästan samma färg som huset. Så det är jag nöjd med. Men det är så skönt alltså att jag mår lite bättre idag. Alltså jag är mycket piggare. Fortfarande tung och ont i magen. Men man bara, jag är ju också i vecka 30 så det är väl okej. Det var värt, alltså också så här, jag var så fin i håret igår. Och sen så har jag råkat sova med Bulle idag. Men jag är så nöjd med min färg som jag fick. Och jag älskar det här Scandiline. Man får verkligen... Ramar in ansiktet så fint. Jag har köpt mitt första fynd på den här loppmarknaden som ska till lekstugan, så det är Tintin. Jag också. Nej! Stryken! Oj! Rosa. Wow! Ska vi lägga ner den? Lägger vi det i påsen här, ska vi se om vi hittar någon mer. Nu har farmor också köpt någonting. Ja. Massa frukter, du är nöjd? Ja, men nu måste vi nog ha en skål till honom. Men jag har köpt en visp på en skål.
Yes. Nej, men vi kom in på att jag har hoppat stavhopp. Alltså, du påstår att jag har utövat stavhopp som sport. Så nu ringer jag såklart min mor. Hej, du, jag vill bara kolla med dig snabbt. Visst har jag hållit på med stavhopp? Vänta, säg inget till. Nej, men jag fridrottade ju. Lisa påstår att jag har utövat sporten stavhopp. Nej, inte jo, men va? Jo, när jag är fridrottare. Jag gick på fridrott. Okej, jag är mitt och man. Jag ber om ursäkt. Jag ljuger igen. Som vanligt. Jag har Buster också. Ja, det var bara det. Vi ses sen då. Puss. Ja, jag ljuger tydligen. Nu är vi i Täby och ska till systrarna Gröne. Som har, jag har i alla fall kan tipsa om, har så mycket fina grejer. Men ni kommer att se mer. Men det blev såklart en spicy tuna. Det här är verkligen min största gravid craving just nu. Mm. Här Tintin, men vad fint ni har här inne. Här har du, det här köpte vi också. Mm. Ja, så nu håller du på att sortera och göra det fint. Ska vi måla det här köket kanske så att det... Ja, här kommer mer. Här är sling. Ja, men med lite kärlek kommer ju den här lekstugan bli jättefin. Alltså, den behöver ju också väldigt mycket kärlek här ute. Men typ en ny terrass och lite så. Så, nu tänkte jag visa lite mer. Hallå, vad har jag köpt? Och då var det först en sån här lampa som jag inte har på vardagsrumsbordet. Gullig. En vas. Ljuslykta. En ljuslykta så att det är lite olika pip. För den här är från Lagerhaus, den är från systrarna Gröna. Också en jättefin vas. Jag är ju bara lite trött på att jag bara har liksom genomskinliga vita vaser. Så att den här tycker jag är jättefin. Två sådana små vaser som kan vara gulliga att ha någonstans. Eller shotglas, vad man nu behagar sig. Och så lite ljus for the collection. Jag har ju lite ljus här som jag vill fylla på och få lite trevligt. Alltså, ja. Det är lite ljus, men jag vill verkligen att det ska se möta den här att den ska fylla med ljus. Det är min intention. Alltså jag vill också säga att det var två supergulliga tjejer som kom fram när vi var i Täby centrum. Och jag älskar när de kommer fram och säger hej. Det är så kul för att annars vet man, har liksom inte riktigt koll på vilka det är liksom. Och då är det alltså kul att få ett ansikte på det. Är det alla 12? Ja. Vad ligger man sen? På den röda. Mina fina glöder. Nej. Alltså gud vad tiden bara sprang förbi. Jag har liksom inte gjort något sen vi pratades vid sist. Och då var det typ klockan 3. Nu är klockan 5. Jag håller på att göra middag till barnen. Och sen ska jag tipsa er om den bästa grejen. För er med åderbråck kommer ni tacka mig sen. För nu håller jag på att preppa. Och det är alltså att man häller vatten på vindor och stoppar dem i frysen. Och sen sådär på kvällen när man har som ondast, vilket man ofta tar. Då kan man lägga den mot snippan. Och så känns det mycket bättre. Jag tänker i ordning 4 stycken nu. Så att jag har för kristillfällena. Jag håller på att laga middag till barnen. Buster är fortfarande ute och på att gjuta den här stödmuren som vi håller på med. Och snart kommer Gertrud och Moa och vi ska äta thai.
Så det blir ju väldigt mysig avslut på den här dagen. Jag har varit väldigt trött. Och många på skönhet. Och tagit igen mycket sömn. Man har ju inte sovit någonting, men jag har legat och vilat nu i typ 2 timmar. Och det, alltså, vad behövdes verkligen. Jag är fortfarande helt slut, så att det blir ändå en tidig kväll, vilket är skönt. Sen har vi på att fånga bananmyror här också. Eller bananmyror heter inte, men bananflugor. Att vi har haft så mycket bananflugor. Och nu när jag inte varit i mitt esse och kunnat ta hand om huset, för att jag är den enda som ändå gör allt det här liksom fixet, då, alltså det var en invasion. Jag tror ni kan se, vänta här, vi ska se. Och tänk, nu har jag ändå kliniskt, alltså så här, gjort rent alla ytor, så det finns ingen mat framför eller någonting, men kolla här. Alltså ni kanske inte ser, men det är, de är överallt. Och det är så jävla äckligt. Men det här är alltså då ättika, honung och diskmedel. Och vi har ändå fångat rätt många. Så att jag bara hoppas att fler fångar i den. Nu tjejer det här. Alltså hjärtat har typ ingen chans, eller? Vad sa du? Så medans Lojsan och Buster nattar barnen, så ska vi laga lite mat, tänkte vi. Vad står det på menyn idag? Det blir en pasta, det blir våran berömda salsiccia-pasta. Mm, väldigt gott. Vi stod och velade om vi skulle ha korvar eller färs, men till slut blev det korvar. Då är det med korvar. Love me lyssnar de på. Vi har fått för krig med Alice och Savanna. Och de har sett på Love Me med Justin Bieber. Vad ska vi säga på? Säg någon riktigt jobbig låt. Jag är en gummibjörn. Är inte den bra? Ska vi hälla såna grädde? Vad är det för fall? Lula dig. Men du, det är väldigt bra. Och här blev den fantastiska salsiccia-pastan. Och så ska vi ha lite parmigiano på, eller? Nu har tjejerna gått hem. Klockan är 20:11. Vi har precis varit illa. Städat undan allt. Jag brukar vara en person som älskar att städa undan på morgnarna och inte kvällarna. Men på grund av de här bananflugorna så måste det göras nu. Så att jag är extremt nöjd. Men kolla också här på fällan. Det är så många som har nappat. De bara viskar och tror att bananflugorna ska höra. Nu ska jag gå och lägga mig. Ny dag imorgon. Ska ta lite mer lugnt då, känner jag. Jag tog ut mig lite idag. Love being pregnant. Ses imorgon. Alltså vet ni vad? Det är måndag idag. Min energi dog totalt. Efter lördagen. Så att, alltså jag kände så här, det är typ inte ens värt att vlogga för att... Nej men för jag mådde, alltså jag vet inte, jag var bara så trött. Så att jag kände så här, vi tar en paus och så fortsätter vi på måndag igen. Och det kommer inte bli någon långkör idag. Aj, men jag, alltså, förlåt, men också så här, jag känner mig så mesig som klagar hela tiden. Men då har jag precis slutat få ont i magen. Men nu är det någon nerv som har kommit i kläm. Så fort jag tar ett andetag så liksom så hugger det i ryggen. Så jag har bokat, alltså det här är faktiskt också världens bästa tips. Han heter Edgar och Dasha tipsade om honom min första graviditet. Och alltså jag har använt honom sedan dess. Eller gått till honom sedan dess. Men Edgar, ni kan söka på boka direkt för det där han finns. Och alltså han är magisk. Så alltså jag kan bara komma dit och lägga mig. Och han är så här, ja, jag vet precis vart du är. Alltså han bara, du vet, känner och knotar och dotar och allting. Så att det är verkligen ett tips till er som har lite ont som jag har. Så jag tänkte sminka mig och jag tänkte att ni faktiskt får hänga med. Det kommer inte bli någon super, bara som att jag är en avancerad sminkare. Redan när jag vaknade i morse så tog jag på Veleda Skin Food. Can't live without it, as you know. Alltså det kanske är dags att slänga den här. Tänkte inte tappa den här
min Anastasia flawless filter tappade hon i marken i Frankrike, alltså i juni. Och jag har gått omkring med den i en plastpåse. Jag känner att det kanske inte är toppen bra för ens hud att ha det. Vi ska inte börja med de mörka, för man har ju förlorat all bränna. Så att den här, vi måste också köpa ny, den här är ju slut. NARS, deras concealer, är jättebra. Men jag kommer mixa nu, eftersom att jag är på sista versen. Med en Armani. Alltså, om jag skulle få välja en produkt jag inte kan leva utan, då är det just concealer. Sen går jag in med Kajas Dewy Drops. Planen idag, i alla fall, att fota ett samarbete. Lämna in en tavla för ramning. Handla grejer för ett samarbete som sen ska filmas. Och sen typ påbörja lite TikTok, tror jag. Alltså, det ser jättekonstigt ut i kameran, känns som. Men här i min spegel så ser det jättebra ut. Lite mer concealer, va? Försöker. Men det är så skönt, för nu har jag... Jag fick frågan också på Instagram igår. Men jag tänker att jag kan ta den här. Alltså, glow up för hösten. Vad är liksom do's, vad är don'ts? Eller ja, do's mest, va? Men, och då mina svar var liksom att... Mycket self-care. Alltså, jag spenderar så mycket tid i badrummet med min hudvård just nu. Och det är fantastiskt. Sen skulle jag även säga att... kokosvatten. Jag har ju hört på TikTok att det är det nya. Att man ska dricka mängder av kokosvatten. Och att du då börjar skina från insidan ut. Nu tar jag deras Dewy Stick. Eller Contour Stick. Kajas alltså. Och... Så att jag dricker, alltså det är också att jag har ju fått en craving på det. Men jag dricker jättemycket kokosvatten varje dag. Och sen har jag bokat in nu att jag ska gå till min mor. Så att jag har bokat in en tid hos henne för att göra bryn och sen ska jag även göra, vet du, fransförlängning. Nej, det ska jag inte göra, nu ljuger jag. Jag ska bara göra... alltså jag ska göra Yumi lashes, så att man böjer fransarna. Men också här, alltså världens bästa hösttips är väl också att rensa och fixa och dona. Alltså jag rensade nu igår då, trots min noll energi. Men jag har haft noll energi så länge så att jag kan liksom inte fortsätta skylla på det. Men jag rensade hela, vi har ju liksom här på nedvåningen haft, vi har ju vår stora bokhylla. Och den är fylld med massa lådor. Nej, den har massa lådor som är fylld med leksaker. Och nu så tog jag tag i det och rensade de lådorna för leksaker. Favoritläppstift just nu är Dior och det här heter Dior Addict. Alltså jag vet inte vilken färg det är för det har skavts bort, men ser ut så. Och nu kommer jag gå in med mascara. Just nu är den här från Clarins som är vattentät, för jag svettas så mycket så att jag måste ha någonting som är vattentät. Man bara, vad fräsch tjej. Så jag kommer avsluta vloggen nu så att ni, ja, så det bara avsluta den. Inga hard feelings, ingenting. Nej, men vi ses nästa vecka och kanske ska jag vlogga, jag ska åka ut till en tjejkompisland. Det kanske blir en vlogg där.